Airfield 1-1. Request takeoff. Springfield 1-1. Golki, you are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 29.88.
Springfield 1-1, taxi to parking area. Oh, Jesus.
landing, Gallo. Flash one for one. Request refueling. Request rearming. Copy. Mountain. I'm just at one. Throughout that. Good sniff, Big 21. Oh. Kill.
Springfield, 1-1. Request takeoff. Springfield, 1-1. Colkey, you are cleared for takeoff when ready. Climb 300. Colkey. Springfield, 1-1. Abort takeoff. Oh, Jesus.
1-1. Request takeoff. Good hit on one. Roger that. Good kill. Good kill. Thank you.
Request refueling. Request Copy. Rearming. Copy. Refueling complete. Rearming complete. Cold Key, Springfield 1-1, request takeoff. Springfield 1-1, unable to clear for takeoff. Springfield 1-1, request takeoff. Springfield 1-1, Golki, you are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at USC. Splash 1, splash 1. Copy, splash 1.
Good kill, good kill. Hey, good kill. Oh, Jesus. Fuck, that's a MiG-21. Whoa. That's a MiG-21. Yep, that's confirmed. Splash forward! Tem que afetar, mano. Vai não. Não. Vai atirar? É. Så du får inte upp det informationen du ska ha nu då? Den överraden blinkar fortfarande för mig. Jag har tryckt enter. Tryck enter nu igen. Blinkar den över för mig. Mm. Och den är ofullständig för mig. Där står 4. 4250 bara. Okej, okay. Jag har en 4 med här. Och på den undra så är den 0. Undra är just nu 4114.9. 4101.45 säger ni. Jag suddar hela. Ja, suddar hela. 4-1. Nu ser jag rätt. Ja, nu står 34 där nere istället här. Mm, ja. Men prova att göra om allting från den. Ja, vad sa du? 45? Ja, nej, noll skulle man klicka i först va? Ja, noll, om så att den där. Och sen så tar du 42-50-50 då. Så, till ner. Och där körde vi väst 41-15-15. Väst eller öst? East. 41-15-5. Nej, 1. Så, enter. Nu då? Nu, så gör jag rätt. Check. Man får ju nackspärren, man sitter och lutar sig för att se den. Jag ser den bättre, men... Ja, du har bättre kontroll över den. Men går inte fälla upp den här tv-kontrollgrejen här eller något? Jag vet inte vad jag vet. Man kan dra den in och ut. Kilometer dit. Och det är då pass- och skyttemål.
i öppen terräng. Okej. Okay. Var får du mål? Fram avstånd och sånt? Det får jag vid min under min ADI. Så en liten sån nedtickare vid kompassen. Okej. Okay. 9-7 då? Ja, precis. Okej. Okay. Har vi, är det så att Breadmaker är i området eller det är för mycket jakt här och sånt för du ska kunna verka? Jag har både jakt och bomb med mig så jag kan göra allt. Nu blev vi skjutna. Mm. Small jämt oss. Jakt. Vi har en MiG-29 här precis bak oss. En Roland blockar den nu kanske. Nej, den missade. Request rearming. 29 verkar stå still nu. Antingen stiger han vertikalt eller så hängde han sig. Ska vi testa att göra ett måluttag så att vi kan se om han kan fälla bomber på det? Mm. Vi gick 29 där borta. Det är att komma över skogen här någonstans. Du ska ner dit, ner till höger där. Elledningen skiter. Ground power is now off. Det är lugnt, de är på jättehög höjd. Ska vi till bebyggelse, undrar om det är där det ryker där framme. Ja, det var bebyggelse framför målet. Det var nog ingenting som skyddar efter bebyggelsen. Nej, jag försökte hitta ett ställe där och innan. Inbland huset försöker. Ja, precis. Jag har satt waypointen på ett ställe bakom en hussamling. Hoppas jag kan använda den som skydd. Med något system så att det funkar. Mitt e-sting börjar med 0. Ja, men det är väl bara att lägga på 0 där då. Ja. Att vi har 42 så att det börjar bli 0,42 då. Mm. Ett alternativ är bland annat att gå runt och ta dem bakifrån. Från öst här. Har vi lite skogspartier. Och om ni hittar dem bara så kan jag skjuta dem. Ja. Det är inte så fruktansvärt nära. Jag skulle säga så att vi hade lite fordon här på andra sidan husen. Då är autohover. Autohover och camera slave och då är helikoptern. Ja, stig. Stig upp. Colkey, Springfield 1-1, request takeoff. Springfield 1-1, Colkey, you are cleared for takeoff already. Climb 300 at QSE 29.88. Zero? Ja, och klockan 10. Rökpelarna. Klockan 10. Sjunker lite så att vi kan rikta in oss. Där. Här någonstans. Kom upp. Ja, de är ju träffade, några av dem. Mm, några av dem är utslagna. Ja, du får höja lite till. Ja, kom upp.
har vi en. Ser inte ett skit på din kamera just nu. Okej. Okay. Fan, du kan inte lasa igen. Varför inte detta? Han kommer upp. Hände inget när jag lasar. Återigen. De skulle inte behöva rida på. Ska vi börja ett målet också behöver du inte kunna skjuta. Utan nej, men jag måste kunna lasa. Ja. En skyddsfunktion. Där tappar kameran. Nu ska vi se. Här var jag som ändrar dem. På när jag tittar på din skärm så siktar du upp i himlen. Ja, liksom. Nu gör jag det. Nej, bara se om det var synksak. Nej. Varför vill du inte låsa? Alltså skjuta låsen. Hoppa ur i er igen. Jag läste någonstans att det kunde ibland hjälpa. Det är ändå polaritet kanske. Master Army on. Det är ju bara märkligt att det har gått innan och inte nu. Nu! Nu fick jag igång den. Ska vi se om jag hittar målen med. Vad gjorde du? Jag har ju ändå. Jag vet inte. Jag tryckte på alla knapparna. 4000 meter sen. Kan det stämma? Ja, det kan stämma. Och så får du riktning där 111, ja. Ja, då ska vi se. Kan vi gå ner lite. Då tar vi PP, va? Eller vår position. Det är den. Nu kopierar nuvarande position, BP. Då ska den övre breda på nadiren ett snett vänster. BP, ja. Och sen så gäll, eller var det en freeze va? MiG 21 där bakom. Den vänster om nollan. Du redan står på terr. Ja, det gör den. MiG 21 där bakom. MiG 21. MiG 21. Kling, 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 kling. Eller bakom så. Ja, du. Jävla MiG 21. Ja, jag håller koll på MiG 21 och så får du... PP, tryck på knappen gäll. Tack, Eva. Tack, Bud. Är det då? Ja, vi har MiG-21 här nu samtidigt också. Ja, nu ska du vara bekräftat. Han kom in igen. Waypoint. Han kom in igen. Han kom in igen. Jag ser bara en. Ja, en. Det skjuter han. Det var nära. Ja, den andra var jävligt nära också, ska jag se. Ja, det är samma plan som har seglat. Ja, men förra han sköt roboten. Ja. Ja, då skickar de koordinaterna till. Ja, de är skickade. Ja, du måste läsa dem för mig. Ja, måste jag läsa dem för dig? Ja. Är du beredd? Ja. 420505. Och öst 41145. Då ska vi se. Vänta nu. Ja, vad sa du öst då? Ja, öst 41145. Ja, 041 då. För dig. Kopp ut, då testar vi det. Haffa, du har en
Låter också min MiG-29 ja, jag vet, söderifrån. Ja, jag omgrupperar. Ja, han kom fort. Han skjuter här fram. Det är sitt. Köpan viker bäst ut. Han går rakt upp. Där ser han ju. Vi gör med gasar lite. Skjut. Ja. Gera. Åh, Jesus. Ja, Jesus. Ah, synd. Ja, Brad märker vi har fientliga jakter på målet också. Ja. Ska du släppa J där eller knappar du in det för en glid, ser det. Ja. Släpper andra i sex. Jag går upp och ser om vi kan se det. Tänk mig lite. Massa SR-10. Gå iväg sydöst. Och då kommer han. Jag kommer. Helikoptern då. Ja, stig. Kommer upp lite. Och jag... Nu ska vi se här. Min 21 räcker borta. Nej, helt fel. De är klockan 2. Klockan 2. Ser de inte? Klockan 1 typ nu. Bak röken nu ungefär. Ja, så jag ska komma upp lite. Nej. Ja, jag ser något på kameran här nu. Hur ser du? Ja, du är helt fel koordinat så. Ja, jag tror jag har helt knas. Prova släppa 42, 49, 10, 41, 17, 02. Ge lite till. Ja, jag har jättekonstig koordinat. Ja, stopp. Jag är inne i kartan så att jättekonstig koordinat. Vi har inte förväxlat isning och nordlings då. Kan ju vara så. Testa igen då. Ja, nu har jag ingen bomb kvar. Alltså hur fan ska man se den där? Jag får ju krypa på golvet här. Jag får kunna se Nadiren. Gamnacke. Norr 4251.0 Öst 4115.0. Ja, men jag tror jag har ett annat koordinatsystem i FN, det kan vara därför. Ja. Uff, det var precis. Jag missade. Men du, då kan vi, vi kan ändra på den vänster om sjuan. Vänster om sjuan, där. Ja, men där ser det ju kanske annorlunda ut. Då har vi 044662. Öst 68392. Åh, hjälp, där är ju Sam. Vad var det för mål vi hade där framme? T-55 eller något sånt, va? Vad fick du på avstånd? 4000 meter eller något. Ska vi kolla igen. Min punkt var mitt ute i havet. Okej.
Okej. Nej, de står inte i havet. Nej. Men vad konstigt. Stig lite till. Upp. Ja. Det är bra. Ladda på nytt så provar vi igen. Rätt 2-9. Vi tar nya koordinater eller? Gör om det. Vi tar nya koordinater och försöker på nytt. Ja, jag måste bara ladda på här. Ah, ja, vi tar ett tag på oss och knappar fram då. Ja. Ja, vi har koordinaterna här då. Ja, Jesus. Är det redo strax? På min så är det fortfarande UTM eller URF. Vad sa du? När den visade koordinaterna. Jag tror okay. Longitud och latitud är nog den som är mest riktigt av dessa. Vad händer om du trycker på den igen då? Jag har fått i bokstaden. Så är det då att klappa in en koordinat. Ja, då har vi norr 474662. Där har jag en bokstav för lite. Lägg till nollan. En siffra för lite. Ja, det kanske man kan testa igen då. 474-662-0. Ja. Öst 68-392-0. Oj, vänta. Jag glömde en nolla först. En gång till. Öst 68-392-0. Rimlighetskontrollera den innan du fäller bomben. Mm. Det kanske är där vi är. Jag ska flytta oss lite i sidled. Jag ser inte den här på kanske. Man kan inte göra så här. Borde inte ulltåten, indikatortråden här framme? Piskas neråt när man står och hovrar. Man tycker. Eller fladdrar omkring lite. Ja, istället för bara stå konstant vänster. Waypoint 1 är någonstans i norra Ryssland för mig. Okej. Men byt till... Testar vi. Jag ska ha... 0, 42, 51, 0. Vänta. 0, vad sa du? 42? 42, 5, 1, 0. F-
42510. Det är två siffror för lite. Ja, men en nolla först före 042. Nej, inte på Nording. Lägg till nolla efter då. Det borde vara... Nu jag råkar ju se mig på kartan så jag kan få skriva igen. Men det borde vara 42-49-18 norr. Och 41-16-58. Fast nej, vänta nu. Kan man inte fan lite på kartan? Vilket mål man tar till. Borde vara 42-49-27-47. 42-49-17-41-16-57 om jag tittar på en här. Vi mäter om då. Ja. Ja, stig. Har vi de här 12? Ja, stig. Upp. Ja, upp. Klockan två. Ett. Har vi mest vänstra målet här då? Och nu får jag ingen laser. Varför? Nu har jag Lars igen. En, två, tre, fyra, fem, sex siffror ska det vara målning. Vi får ut fem stycken. Den sista är ju bara lägga nolla. Mm. Och vi får ut fem siffror på Easting. Just det. Ni siktar på den som är längst till vänster. Ja. Men då ska jag säga att då har vi inte nolla som, alltså före, vi har ju 42. Om du har 0,42 då är du längst. Ja, precis. Men det är ju bara på Easting som det är så. Men om jag kollar på FTI-kartan så är det 42-49-298. På hand.